Ja, välkommen till inspelningsplatsen för här. Vi har den 27 juni, en månad kvar till premiär. Scenen håller på att byggas och solen strålar i Gårdsjö. Här har vi ju, vad heter du? Mingelsson. Och vad har du gjort idag? Jag har tagit foton för affischen. Och vad har vi här då? Det är Stefan Sjölund, jag är skådespelare och ska skådespela i här. Jag har också fotat tillsammans med mig idag. Och jag hör att ni har inte tid att vara här med mig, va? Nej, vi måste väl åka nu. Ja, då hörs vi. Tack för idag. Tack för oss. Hej. Och där försvinner en av två skådespelare upp och My som också är piccolo kulturutvecklare i sommarföreställningen här. En minifestival. Så är det en hemvändardag också, va? Ja, det är det. Ja, jättebra.